Max, Frölunda vinner Champions Hockey League. Berätta om känslorna just nu. Nej, grymt. Jäkla inramning här inne. Riktigt gedigen insats tycker jag hela vägen in också från allihopa här. Det känns riktigt skönt. Känslan på slutsignal? Jag vet inte, det var så länge sedan jag vann något nu. Jag försvann nog lite i någon sekund eller två där. Men det är hur roligt som helst. Turneringen börjar i augusti någon gång där, eller september kanske. Så det är en lång väg hit, så det är skönt att stå här som segrare nu. Firandet med fansen nu, hur är det? Det är kul att så många stannar kvar här också. Som sagt, hela matchen egentligen var fantastiskt bra stämning. Tyskarna bidrog också till lite läktarkamp sådär. Skitkul att bjuda våra fans på detta. De gjorde ett grymt arbete här. Max, du är bäst i Europa. Grattis! Tack! Känns underbart! Thank you.